Enda gången jag kan vinna det i kriget om jag lyckas... Åh, han är viking, åh, gud! Och Sverige är inte ens inblandad. Hur blir det om jag försöker mörda dig? Gillar folk dig? Nu måste vi in väldigt djupt och planera. Jag är i tre krig. Vad är det du vill ens ha i ditt krig? East Jessica, det är väl de här landet antar jag. Vad är det du vill ha då? County of Alfred. Åh gud, han vill ha det också. Nej. Alltså grejen är att han vill ju bara ha den här delen. Men om jag slutar fred med han så kommer fortfarande den här kungen vara på mig. Och det kommer bli en väldigt setback. Det här är inte bra. Det här är väldigt dåligt faktiskt för att beskriva det. Men jag tänker så här. Nu måste vi alltså, vi måste lägga, vi får bli knähundar nu alltså. Om jag gör så här att jag ger upp det här, jag lämnar över de här provinserna till Danmark, då kommer han inte ha någon anledning att vara krig på mig längre. Jag kommer gå och plocka det landet. Jag kommer ta det landet ur näven på honom. Sen kommer jag säga så här: jag blir din vasall i Sverige. Sen plockar jag makt inifrån Sverige, för då kommer han beskydda mig. Jag vet att det är den bästa strategin och att jag förlorar väldigt mycket värdighet, men hallå, ser ni vad jag har att arbeta med här? Danskung, du är ett äckligt jädra as som borde brinna i helvetet. Men jag ger upp. Jag skäms! Jag skäms! Jag trodde aldrig dagen skulle komma. Så. Nu har danskarna tagit mitt landområde. Titt. Titt! Det här är en sorg ändå. Åh oh, nej. Många tårar. Kanske var det som vi inte kunde slå ihop då. De här kan vi spöa skiten nu. Sen går vi upp och spöar skiten ur dem. Sen säger vi Sverige, jag blir din vasall. Och sen tar vi land så här bakom ryggen på honom och blir mäktigare och mäktigare. Och så störtar vi honom och så får vi allting på en gång istället. Utmanar du min yxa? Jag kollar vem som får den försvarande vinkeln här då först. 28:e. 20:e. Ja, jag får den försvarande vinkeln. Förbered! Oh, de kommer att attackera! Oh god, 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 oh god. Döda dem! Avrätta dem! Torshjäl hammare! Slåss för Oden! Kom igen, han har snart flytt. Jag bryr mig inte. Han flyr! En av hans flank flyr! Stormar dem! Skjut dem! Han förlorar mer än jag! Vi vinner det här! Vi krossar dem! Torshjäl hammare på vår sida! Ja! Dö! 60 årskor! Kom hit, jag ska slå ner dig! Din jädra filir! Ja! Lägg eleven Sveriges vikinga fotbollslag! Kom hit, jag ska slå ner dig! Ja! Ja! Må prisa Oden! Vi låste in honom! Jupp. Fick jag lite pengar också för att jag förlorade. Och jag fick mer prestige. Ja, nu går vi upp hit och slår ner den här mesen. Yes. Vi må ha förlorat landet mot Danmark. Jag är faktiskt lite förvånad att han kunde göra det i krig. Han måste ha förlorat väldigt mycket prestige på att göra det där. För han bröt liksom en fredspakt. Även fast han är viking. Men jag kanske inte gäller han är viking. Jo, det borde han göra. För titta, jag har sådär truce med honom nu. Det var väldigt äckligt gjort av en. Men jag sönder mina ord. Vi ska hämnas på Danakungen. Eller hans efterträdare. Fan, han kommer snart coola ändå och dö. Det är inte min huvudvärk. För att vara helt ärlig så blir jag ganska nöjd ifall han bara går och dör. Tjenare unge, jag dödar din farsa. Är det okej om jag lånar lite soldater från dig? Ja, det är det. Ja, men vad härligt. Torshjäliga hammare är fantastiskt. Increase shipbuilding i Dal. Vad fan? Varför vet ni bättre shipbuilding där? Har ni ens båter i Dal? Ja, det är väl i Värnen då, men
Fan, det går ju inte ens ihop det. Fan, Göta kanal. Det var Viking Edition. Ja, kungen här har blivit bra, eller fått sämre relation med andra. Vi har ett minus. Åh nej, säg inte att vi förlorar den här striden, fast vi kommer vinna i slutändan ändå. Du ska få en utbildning. Jag struntar i den här striden för tillfället. Vad har det här? Vi måste ha någon med ett bra skägg för att utbilda mig. Du har ett bra skägg, du får utbilda henne. Hur går det här, Borsche då? Det är 3-1! Din noob! Jag flyr! Och jag ska vara en viking! Döde! Mörde! Kom igen! Jag såg en spindel och blev lite rädd. Så. Vi fångade han och dig ska jag blota! Vet du vad vi gör? Vi slår ner den där armén istället för att ockupera. Bara för att det finns en chans att vi kan fånga honom och liksom låsa in honom som vi gjorde med den andra. Det sparar oss lite tid. Kom hit, jag ska sätta extra jäga på dig! Jag var tvungen att gå på föräldrar. Trasan Ragnarsson is now known as the wise. Jag är vis! Och jag förlorar min högra arm! Och jag ska mörda svenske kungen! Oh god. Titta! Trasan! Kung! Trasan den första, den visa av Västergötland. Jag är vis! Men jag har tyvärr förlorat min högra arm. Jag snubblade när jag skulle avrätta någon på en hjälm och landade på en sten. Och sen trodde jag att armen redan var av. Så jag svingade med panik min yxa och råkade hugga av den. Ja, det var inte min stoltaste stund. Men hallå, det är bara en avhuggen arm. Jag menar, den kan växa ut när som helst. Jag har ju fortfarande plats för en vikingyxa. Så länge du kan hålla en vikingyxa så är det inga problem. Vilket han inte kommer kunna göra länge till. Avrätte! Fly din mes! Titt, vi dräper. Jag ska blota din slav. Vi tar över det här. Jag lyckades! Titt här. Kung Trasan, den vise, lyckades med att döda King Björn Ironside. Han böttade ner den från det där tornet. Han är död! Han som högg mig i ryggen har betalat sitt straff! Åh, ja. Det är fantastiskt. Jag mördade honom, jag hämnades min far. Eller jag hämnades mig själv. Men vi kan lika gärna bli kompis med den här nu. Vad håller du på med? Det blir säkert något roligt. Fast han är danske ful idiot. Sätt i yxa, kan jag mörda dig? Nej, folk gillar honom mer än mig. Det är säkert därför han bjuder på gratis potäter. Dansk förbening givet. Ockuperar det här lite fort där, va? Hon dog. Så hon kan inte utbilda min fina dotter längre. Eller ja, det kanske inte var den finaste dottern jag hade. Men ni vet. Det var fint skick. En mans vishet är oftast bedömt på längden av hans skägg, och han hade väldigt långt skägg. Ger du upp redan nu förresten? Är det min bästa dotter? Ja, det är det. Du får inte vara worth. Nej, det är stolt eller aggressiv eller vad fan det är. Raff. Jag tror att det är aggressiv. Vi kör på den. Du ska vara lugnare. Uthållig. Alltså, titta, alltså, hon är ju så perfekt, vet du. Titt! Jag är stolt över. Jag har lust att ge dig pengar, men jag behöver det för att dräpa folk, så nej. Du får ingen veckopeng i år. Pappa behöver det för att plundra och mörda folk. Åh, oh, gud. Om du... Okej, hon är bra diplomat, då. Kom igen. Ja, fortare. Ja, just det, vi måste komma ihåg att ta det här landet från dem innan vi blir vassal, för annars kommer det bara bli så här, jag är ful, vad äcklig. Titt, 100 prestige. Tack så mycket. Jag är jätteågrig, jag är fantastisk. Kära du. Han ger mig det. Ge mig. Jag har en extra landbit nu. Titt. Jag har det, och jag vill ha det där också. Ge mig. Okej, vi kan inte ta det.
Nej, jag vill inte köpa ut alla, men det är inte min halvverk. Då gör vi så här. Vi sätter ner soldaterna. Ja, det är så lite, jag kan inte bry mig. Så. Vi har inga soldater kvar längre, va? Nej, det är perfekt. Nu ska vi göra det jag aldrig trodde att jag skulle göra. Vi ska acceptera den här äckliga mannen som vår kung, fast jag har en för hög titel än så länge. Högad, varför tänkte jag inte igenom det? Kan inte jag typ göra det här till my primary? Det här var ett väldigt bakslag. Vi kan inte bli hans vasall, för att jag är lika mäktig som han i titelvis. Och om han kommer ta, då måste någon ta den här titeln med våld. Om jag antar den här titeln med våld, gud, titta vad bra jag är på det där. Då kommer jag troligen att förlora mer land än bara den titeln, till exempel allt det där. Så vi har ett väldigt problem här. Men oavsett vad, din dotter, 10 år, jag struntar i vilket, arrange brothel. Du ska ge efter det med min tronarving. Ja, men jag gifte mig inte med den första doktorn då. Herregud, denna, den var feg. Den var stark, den gifte jag mig med. Arrange brothel. Så vi kan skaffa någon allians med dem. De blir alltså nu trolovade till varandra. Samma vill jag göra med den norske här. Ja, men jag vill inte... Är den bra doktorn? Nej, det är inte, då bryr jag inte. Jag vill samma göra med den här norska. Jag vill också gifta bort min unge till den här. Han är snabb, snabbt tänkt. Och jag har ju massa kvinnor, ja, så det är ju perfekt. Skaffa dem där. Get them alliances! Du är 10 år. Jag bara kolla ifall han hade gått med på det, det hade varit väldigt bra. Skaffa 2 allianser skulle vara väldigt bra i det här tillfället, men då blir inte mina allianser på direkten. De måste bli gifta först. Så du vill bli självständig, va? Ja, men... måste jag blota dig? Alltså, vi kan ju inte utöka våra gränser. Vad vi måste skaffa är massa pengar så vi kan driva krig med bara inhyrda soldater. Den här fjompen kan vi i princip ta, han också. Titt vilken skägg! Aj, ginger! Jag vill ha ett jobb på Game Dev Tycoon kanske? Titt! Han kan inte vara... Nej, han är ju inte det. Han är ju inte ens asatroende. Titta på hans mustasch! Han är ju fransk! Såna där gillar vi inte här! 100 prestige, han blir vasall. Jag får landet direkt och vi får... Åh, gud, det är nästan så jag vill ha det, men jag får ingen prestige då. Eller, ger du upp? False religion. Rätt religion heter det. Jag kan få upp ungefär 700. Han kan inte få det, så... Ja. Börja inte ge bort mig, han har inga allianser. Vet du vad vi gör? Vi fortsätter att expandera vårt land. Snart äger vi Norrland. Fantastisk region att äga. Det finns mycket pengar att ta där. Du ska bli mitt. Soldater, till strid! Allihopa, iväg nu, slöss. Sen kan jag också använda pengar jag plundrar till att bygga, så jag kan göra fler soldater allmänt. Ni vet, jag har väldigt stora. Men alltså, att vi förlorade det mot dansken. Usch, vad äckligt gjort av det. Det var gick det 3 månader för att klara en krig igen. Det freden ska vara i minst 5 år. Usch. Fast det var Reconquest, men ändå. Han måste ha förlorat med prestige. Jag tror inte han är så, folk är så glad in. Nej, vi orkar inte vänta på den sista. Eller, jo, vänta, paus. Jag kom nyss på att jag körde i en väldigt hög hastighet. Arvika, du är fin du. Jag förlorade i högernäven, jag så. Jag menar vänsternäven, varför skulle jag förlora högernäven för? Vi slår ner den här muppet nu. Fransman, vad gör du uppe i Norrland? Sacre bleu! Titt på det! Det där är ett mycket skägg som jag! Kör mitt skägg! Mitt skägg är mäktigare än dig! Mitt skägg kan förgöra ditt land! Med bara mitt skägg helt själv, det var så därför jag fick så mycket beröm med den där striden förut. Jag bara tog mitt skägg och bara slog ner dem med skägget. Det kom liksom ut en näve mitt skägg och bara slog ner dem. Så mäktigt är mitt skägg, även fast det inte är lika långt som vissa andra.
Vi får aldrig säga emot en mans skägg. Du gillar ju mig. Varför är du då inlåst? Kan du ge mig pengar? Nej. Skitigt då. Vad är det här? Ah, fransman, slå ner. Ah, jag rider in och hoppar på en hel skär. GTFO. Just det, fly. In nu. Ja, och nu ockuperar vi och tar den landbiten. Får jag ens förklara krig på er? Nej, för ni tillhör egentligen Norge. Vilket är ganska surt egentligen. Men så var det förr i tiden. Det här tillhörde Sverige. Det är också... 17 guld för 50... Ja, det är visst. Här har du. Ta mina pengar. Take my money! mer moral är väldigt bra. Det kör vi på. Ja, här nu. Kulturgrejerna. Tolerance. Ja, men jag bryr mig inte om andra religioner. Alldeles ska vara asatroende. Ja, kyrka kan ju gilla mig. Vi gör en sån. Nu är de lite glada här inne. Plus, ja, men jag är verkligen så fantastisk. Mycket soldater, mycket plundring. Fantastiskt. Och min fina son som ska ärva alltihop. Nej, dock den yngsta, men ja. Jag vill ha titeln viking innan jag dör, för att vara helt seriös. Du ska bli gift in i svenska kungahuset. Jaha, hade han kola nu? Gud, jag skulle egentligen göra en bra. Nej, inte han är jag trolovad med. Nej, jag är trolovad med den yngsta över mig. Jag tycker att vi mördar henne, för det kan ställa till väldigt mycket hand. Och det är därför det här är självständigt, för att hon dog. Ja, vi fortsätter mörda 300% så att jag kunde få ut några större problem. Och han är i krig med Danmark. Jag säger ju att du inte ska lita på Danmark! Titta vad lite soldater hon kan få upp. Jag bara allmänt... Oh god. Vet du vad vi gör? Titta vad lite soldater hon kan få upp! Är det där allt? Vet du vad vi gör? Vi tar över Sverige, vi tar det där landet, sen hoppar vi på Sverige! Det är ju jättebra, om hon dör så kommer de troligen bli ännu svagare! Det är fantastiskt. Nu mördar vi henne! Åh, kom igen, kom igen, kom igen! Det är som att sitta och äta popcorn och kolla på björn. Kommer hon dö? Nja! Åh ja, kom igen! Jag ska bötta ner dig för ett stup! Jag ska blota dig! Jag ska... punktera hjulet för din cykel. Oh, gud, du var väldigt shakig. Du var så gammal. Okej, vi kanske inte borde hoppa på. Jag märker att det var mycket... Hon dog! Tjoho! Hur ser Sverige ut nu då? Exakt likadant, bara att en annan tes som... Men om jag mördar den här då kommer hon nerve. Om jag mördar henne sen, så kommer hon nerve. Och hon är gift med honom i ett vanligt äktenskap. Och han kommer jag att spela. Det betyder att jag kommer ärva Sverige. Eller vad är det ens för krig ni har? Bara så att jag... Det är nästan så jag vill joina året alltså. För jag tycker inte om danska, så jag kan egentligen slåss på din sida. Ja just det, jag mördar... Va? Varför dog du? Rolar han med dig? Ja, min fru dog. Ja, men dig bryr jag mig inte om. Va? Ärvde jag någonting? Jag äger det här. Jaha, jag har ingen fru så jag kan klara inte av. Ja, men fan, du är dör. Det är inte min överk. Gästrikland. Den mäktigaste. Jag vill inte gifta mig med en unge. Vi behöver en bra ekonom. Men fast du har fel troende så är du den bästa ekonomen. Minus 100 prestige. Det är ont, men jag har inget val. Så om de hade pengar, vet du, så kunde jag slänga den här, vet du. Så ärver det här, vet du. Fast så måste jag typ hoppa ner för ett stup och döda mig själv. Jag gillar inte riktigt den idén. Haha, jag låste in er. Ja, du. Ja, ditt land är mitt. Vad här? Kan jag göra en ny titel? Dutch of Norrland. Jag kan göra Norrland. Ja, det har jag inte råd med. Det är inte min hövverk. Kan jag trycka upp lite båtar där kanske? Två skepp. Fem skepp. Vi
Ska vi ta en ragg och plundra lite eller? Jag tycker jag låter som en fantastisk idé. Fast vi har mycket mer land än vad vi egentligen borde ha, vilket är väldigt dåligt. 100 prestige, vi får tillbaka allting. Precis som förra gången. Vi ska utöka våra ekonomiska finansieringar. Är du stark här eller är du svag? Jag kan ju inte ens plundra något här så. Men slöj ihop den då. Så, i båten med. Så, vart ska vi plundra idag, kära vikingman? Oh, där finns det pengar, det vill jag ha. I båten! Mot plundring och äventyr! Ja, saker verkar ha vänt för oss. Jag är ganska stolt, även fast jag förlorat min vänsternäve. Titta, jag är till och med väldigt religiös. Jag menar Odin, han i princip sitter där uppe och väntar. Jag har sparat en plats bredvid sig i Valhalla. Odin, får jag sitta här? Nej, det är bokat för Trasan den vise, han utan vänsternäve. Okej, jag ber om ursäkt. Jag visste inte att ni var polare. Ja, Odin, det är därför det går så bra i stil. Han är på vår sida. Hur går det här? Spör ni skit nu, men jag vill bara ha era pengar. In the chaos of Bessern, your men have managed to... Kong... Jaha, då var du det. Jag vet inte ens vem du var. Han dog. Det är roligt för att jag kan plundra nu. Åh god, jag är så ond. Jag har bara en snubbe som vill bli självständig. Om han blir självständig så tar jag hans land då. Fast då är mitt land för stort, men... Det delas upp bland ungarna så det är lugnt. Du är fångad! Jag kan ta ransom på honom och bara säga ja, men jag ska ha så mycket pengar för att släppa ut den. Kan jag göra det nu? Är den här som ger något speciellt mycket pengar? Du har inte rå. Du har inte rå. Du har inte råd. Du, alltså måste jag göra ett blot igen eller vad är det här? Du får rötterna. Jag är så ond! Men det har vänt för oss. De må ha besegrat oss och tagit vårt land, fast vi ska komma tillbaka ännu starkare, ännu mäktigare och ännu skäggigare. Så sant som mitt namn är... Vad fan heter jag? Trasan den vise. Töm det här stället på pengar, plundra. Du, de vill inte bråka med. Er kan jag nog bråka med. Nu är pengar vi klämt in i båten. Ja, 9 guld, ja, det är 9 med. Det är ju snabba pengar. Som i filmen, bion och boken. Du får inte förlora mot danske kungen här så han tar ditt land, det får du inte. Jag ska ärva Sverige, glöm inte bort det. Eller deras unge kommer ärva Sverige, men jag kommer ju till slut spela sen den så. Till slut! Men vi plundrar färdigt här snart. I guess so. Nej, du tar den vägen. Så ja. Ja, 12 guld, det är det bästa plundringståget vi har haft än så länge. Jag skäms lite för att säga det, men det är sant. Nej, ingen mer teknologi, vad kan vi göra här? Jag mördar min nya fru. Nej, för jag vill ha henne för ekonomiska syften. Hon som har hand om mina pengar. Det är ju inte värt några pengar, jag har lust att bara ge bort det och då blir det ju bra också. Så sätt liksom.